Gjorde värnplikten i flottan som basbevakningsgruppchef, tror jag det var den formella. Ja, kalla kriget var ju nästan inte slut än, så det var ju det som gällde, invasionsförsvaret. Första, jag var två gånger i Kosovo. Första KS-07 var november-december 2002 till juni 2003. Åkte ner som ställföreträdande gruppchef på skyttepluton. Vi kan ha käkat middag, men jag minns inte det. Men jag minns att lite senare samma kväll så stod vi ute på en vägspärr och jagade bankrånare. Då hade det skett ett bankrån inne i huvudstaden tidigare då, så helt plötsligt så skulle alla ut och jobba. Så att det var inte mycket akklimatisering, det kommer jag ihåg. Det var, vad fan håller jag på med?